Bakom stängda dörrar i Hässleholms tingsrätt inleddes rättegången idag mot en 17-åring som misstänks ha mördat en hemlös person vid tågstationen i Hässleholm i augusti. Gärningen, 3 knivhugg i ryggen. Hur ser du på den? Ja, det är ju en allvarlig gärning. Naturligtvis så är det ju. Det är en person som har dött. Mm. Har ni kunnat koppla den här misstänkte till mordet direkt? Jag har ju väckt åtal för mord, så att jag har ju... Men jag menar DNA eller fingeravtryck eller någonting sånt? Ingen sådan teknisk bevisning som detta i det här ärendet, nej. Hur ser du då på bevisläget? Eftersom jag har gjort den bedömning jag har gjort, att jag har valt att väcka åtal, så är min uppfattning att det finns tillräckliga skäl för åtal. Att jag förväntar mig en fällande dom. Mm. Nu är han ju 17 år, den misstänkte. Vad kan det bli frågan om för någon påföljd i sånt här fall? Den diskussionen tänker jag inte ta nu. Då får vi se vad som händer längre fram under rättegången. Men vad är praxis? Jag tänker inte gå in på den diskussionen just nu. Men det är ju ett allvarligt brott, så det är naturligtvis att det är allvarliga påföljder vi pratar om. Så är det ju. Vilket motiv har du berättat om nu då idag som du menar att han har? Vi har inte kommit till den delen än så länge. Vi har jobbat vidare på de åtalspunkterna 1 och 2 än så länge. Och vi kommer att titta på det lite senare. Kan det vara så att han har gjort det här i någon slags kärleksförklaring? Jag vill inte i nuläget uttala mig om motiveringen, utan jag lägger fram de uppgifter som finns i ärendet. Och mina funderingar och tankar som jag har, motiv och liknande, tänker jag inte närmare gå in på just nu. Hur många är det, menar du, som han har erkänt det här mordet för? Det finns ju olika uppgifter på vad han har sagt och så vidare. Men exakt hur många och exakt vad som har sagts, det får vi titta på lite senare. Men du hoppas att de här vittnena ska stå vid det under rättegången också? Jag väcker ju åtal utifrån de uppgifter som finns, så att säga. Och sen är det naturligtvis ett material som kan vara rörligt i vissa delar, och det får vi se vad som händer. Men är det det som är det viktigaste, att han har erkänt för olika personer? Det finns väldigt många olika delar i det här. Så att det är en del, men det finns också andra delar. Vad då för något? Det är ju så att säga helhetsbilden som finns där. Men detaljerna och vad som, hur man ska göra bedömningen av det material som finns, det kommer att jag tar närmare. Det kommer så att säga bli under rättegången. Det kan jag inte uttala mig om just nu. Men vad är egentligen ditt viktigaste, dina tyngsta bevis i det här fallet? Det jag har åberopat, det är ju helhetsbilden av det som finns, och exakt vilket som är tyngst och vad som väger tungt på olika delar, det får man helt enkelt. Det är sånt som jag kanske pratar om i slutanförandena, men inte någonting jag kan uttala mig om just nu. Men är det då övervakningsfilm, eller vad är det du liksom baserar din bevisning på? Alltså kan inte säga egentligen mycket mer än att det är helhetsbedömningen på det samlade materialet som är aktuellt. Många av vittnena är ju precis som gärningsmannen, eller den misstänkte gärningsmannen, väldigt unga. Hur påverkar det den här rättegången? Det är naturligtvis en påfrestning för alla som ska in och vittna, så är det ju. Så att man får försöka göra det så bra som möjligt för alla som är inblandade på ett eller annat sätt i den här rättegången.